stackars barn som bärgar hö. Du är förskräckligt lagslös och mot lilla Gustav. Hon skulle bärga hö. Daj, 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 Tackar en mjukast. Kom igen. Det är väl inte så här så. Det är polisen. Ja, vi är tjup. Det är inga polis. Kommer de snart? Nej, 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 Jaha, just det. Jag tar tonen av. Ja. Hur börjar den? Lilla, lilla barn. Hon är så högt. Lilla barn du är. Ja. Hör ni vad vackert de sjunger? Ja. Föräldralös är hon. Skänk en slant till en föräldralös stackars sjungande flicka. Ja, nu är det sol, nu är det koskit i hagen. Och kärringsfjället sitter på en stol. Det är fullt med kakor ute i vagen. Tjolita, lita, tjolita, lej. Kom ska jag kasta koskit på dig. Tjolita, lita, tjolita, lej. Så att du tappar andan. Lite kolita lej, kom ska jag kasta koskit på dig. Tjolita, lita, tjolita, lej. Så att du tappar andan. Vi driver ett barnhem förstår ni. Ja, för stackars. Vi är en liten slant till det här. Föräldralösa barn. Ja, det är så många som inte har några föräldrar. Då behöver vi mycket pengar för de ska ju ha sån god mat. Det ska ju byggas från grunden. Och nissensoppa. Nej, det skulle vi aldrig göra. Sen driver vi ett litet sjukhem också. Ja. För äldre. Ja. Det skulle vara mot vår religion att ljuga. Ja. Trallalalalala. Trallalalalalala. Trallalalalalala. Du får lägga lite mer kanalare. Ja. Åh, tjo. Lallalilladida. Åh, trallilallilladi. Oj. Och truddi luttan luttan fjock. Och bucki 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 bock. Bock. Så. Vi får en slant till vårat barnhem som vi driver. Nej, men de vill inte ha det. Våra pengar är slut tyvärr. Slut. Vi får en slant, vi driver ett barnhem nämligen. Vi driver ett barnhem här, det enda barnhemmet i staden driver vi. Har ni också ett barnhem här? Ja, vi driver det enda andra barnhemmet här i staden. Enda andra? Ja, det enda. Vi ska det heter Åkes och Kristers barnhem. Ja. Ja, Åke och Krister. Vad har ni för barn på ert barnhem då? Det kommer att ha såna där barn och såna där barn och såna där barn och såna där barn. Inte såna här barn, för det är inget barn. Har du lite slant? Ja, om det är så får jag väl... Ja, hånga ut här nu. Du har väl mycket pengar. Kling och klang! Pappa är fortfarande! Vet du vad? De är slut! Skänk en slant där bara. Hej, tack så då. Ge till Christer så Stig barnhem här. Tyvärr måste jag också växa när jag ska till Villa Vista. Han tog väskan! Kom till Christer! Vad är det? Hallå! Stig! Christer! Ja, Stig! Kom hit! Du, långa adressinen där! Kom hit! Nej, jag menar. Kom hit, Stig! Ja. Håll cykel! Självklart!
Har du tagit den här av mig? Får man ta utan att fråga? Damen pratar så väldigt högt. Nej, man får, det får man inte göra. Ja, jag har verkligen lärt mig läxan. Han tar din cykel. Tant Vesilius, han tar din cykel. Han tar din cykel. Visst, där det kommer. Vad? Han är blått där med blå. Blå keps. Vad bra att ni kunde komma. Vad är det som vi ska öppna ett barnhem och vi vill ha tag på de formulär som erfordras som vi ska fylla i och ansöka om tillstånd. Ja, men vi har ju redan ett barnhem i den här staden. Vi har ett barnhem. Ja. Just det. Men sen så tog han Prusiluskans handväska faktiskt. Och han cykel. Ja. Jaha, varför gjorde du? Kan du ta upp sig, kan du ta upp i anteckningsblocket? Ja. Nu ska vi se här. Jag skulle aldrig ta någonting från någon, skulle jag det, va? Ja, vänta lite, ska vi se här. Ursäkta, vad heter det för någonting? Ja, namnet var namnet? Christer. Christer, ja. Christer. Vad heter det? Stigson. Frigson? Ja, Stigson. Just det. Stigson. Och det han tog Prusiluskans handväska. Gjorde, det är en hund där. Vi tar det lugnt, alla, både ni här tar det lite lugnt. Jag sotar er! Vi kan las, hörni. Vem är det som fyller år? Det är ju jag här. Ja, men, då får vi sjunga allihopa, jag må leva. Ja, just det. Jag må han leva, jag må han leva, jag må han leva ut i hundra. Ja, visst ska han leva, ja, visst ska han leva. Polisarbete. Ja, vad är det som de är anklagade för? Vad är de anklagade för? De har fyllt år. Ja. Nej, de har tagit en väska och en cykel. Ja, men hallå, om ni är inte skyldiga, då måste ni ta med fickorna. Ja. Ja. De fickorna. Ja. Mycket bra, så kan vi fickorna nu. Det kan vi väl göra här. Kommer här. Här har vi en guldpeng som vi fick av en liten rödhårig stark flicka. Här har vi pengar som vi har samlat ihop som vi har fått av folk här. Du kan räkna själv vad vi fått i barnhemmet. Sen har vi den här eftersom dunder efter 104 kronor fyller hår. Christer menar jag. Titta klart. Bevismaterial A. Åh herregud. Ja, den har jag tappat typ. Nej! Vad är det för fröken Prusilius? Jag är ju fjantig. Han är jättefjantig. Ja, titta vad fjantig han är. Ja. Vi har flera vittnen här som säger att ni har tagit den här portmonnän. Är ni där för polisarbete? Just det! Ja, trakassera hederliga medborgare. Det går sakta men säkert framåt. Men det där är ju min väska. En liten fickkyl. Ja, på valet. Uff!